Hör nu på, go vänner, så ska jag för er berätta vad en gosse gjorde. Det är nu länge sen, men nog lever minnet kvar i Smålands sköna dalar. Jag ska berätta för er om en liten flicka som föddes i ett stort rött hus för 90 år sedan i det djupaste Småland. Det var på den tiden när barnen bara lekte och lekte och aldrig behövde gå till dagis eller fritids. Jag knappt passade några tider alls. För de vuxna fanns nämligen alltid någonstans i närheten. Antingen mamma eller pappa eller någon annan på gården. Ja, det handlar förstås om Astrid Lindgren. Men hur berättar man om en människa som alla tycker att de redan känner? En människa som har blivit en institution och som har skrivit sagor med en sån kraft att de har fällt en regering, att de har ändrat lagar. Sagor som har tröstat och lockat till skratt hos barn i över 100 länder. Ja, svaret är ganska enkelt. Det går inte. Så det här är därför en av många berättelser om Astrid Lindgren. Och den bygger på intervjuer som jag har gjort med henne under flera år. Hemligheten och den outtömliga källan till Astrid Lindgrens sagor finns att hämta i hennes barndom. Vissa böcker, Bullerbyböckerna, det är ju precis min barndom. Vi hade en underbar barndom. Det kom för några år sedan en flock japanska ungdomar som var väl 15-16 år och ville veta om Bullerbyn verkligen fanns på riktigt. Och var det var, för då ville de genast fara dit. Mm. Så att den fyllde väl något trygghetskrav ifrån många. Gjorde den det även för dig när du skrev den som vuxen? Att det var ett sätt att vända tillbaka och njuta ett tag till av barndomen? Ja, det var inte att jag skrev det, för jag tyckte det var roligt att skriva det. Mm. Jag har aldrig skrivit böcker för någonting annat än att jag ville skriva. Och jag ville skriva för mig själv, inte för några barn som skulle läsa det. Jag tänkte inte på dem, utan jag skrev då, så skrev jag. Ja. Det var roligt att återvända till Bullerbyn. Mm. Och så blev det så. Ja, det var alltså här på gården Näs i Vimmerby som sagan om Astrid Lindgren började. Det var här Astrid och hennes tre syskon växte upp. Storebror Gunnar, Astrid, mellansystern Stina och så lilla syster Ingegärd. Barnen i Bullerbyn alltså. Och här på gården finns sockerdricksträdet där Pippi gömde sina skatter. Och här finns huset som senare blev Madickens Junibacken. Det här huset är ungefär lika gammalt som Astrid och redan från början så inrättade man snickarbon i det första utrymmet där inne till höger vid knuten. Mm. Så där fanns alltså snickarbon när hon var barn och där var hon ganska ofta. Och alldeles intill bakom den stängda bruna dörren där fanns då matboaren, visthusboaren. Mm, och det var det som inspirerade till Emil som åt upp alla korvar? Det stämmer det. Senare så gjordes alltså det här om till en arbetarbostad, jag tror redan 1926. Och den familj som bodde där då, där hette hustrun Olga och då skriver Astrid till Olga: kära Olga, kan du förlåta mig att jag än en gång gjorde ditt hem till snickarbo och satte Emil där för att ånga sina hus. Du kära lille snickarbo, här kommer jag igen. Nu är det bråttom, kan du tro, nu är det klippt igen. Det man också fascineras av i din barndom är ju dina föräldrar och framförallt din far Samuel August som älskade sin hustru Hanna så otroligt. Det är en av de vackraste kärlekshistorier jag läst, tror jag, när jag läste boken om dina föräldrar. Ja, det var roligt för att hon kom till Vimmerby för att lära sig att sy bättre än vad hon redan gjorde. Nej, väva. Hon skulle väva hos Augusta i Allingsnäs. Och då, pappa kände henne hemma ifrån Pelarnehult där hon bodde. Men han hade ju flyttat till Näs och bott där bra länge då. Men han gick med henne, gick in och träffade henne på torget händelsevis där hon var. Och då bjöd han henne på te. Mm. Och han tyckte inte om te och hon tyckte inte om te. Men det sa de inte för andra, att när han hade bjöd henne på te så drack de te. Och tyckte att det var finare än kaffe. Det drack varenda bonde, drack ju kaffe av olika kvalitet. Men te var inte, det var herrskaps.
dryck mera. Och därför så... Men hon var inte helt lätt att uppvakta, för att det tog lång tid innan hon till slut bestämde sig. Ja, det gjorde det ju. Och när han gick med ut med henne varenda kväll. Hon var i Vimmerby som sagt för att lära sig väva. Och varje kväll bjöd han henne på te och så gick de ut och gick. Och så skulle hon fara hem 1 april. Det visste han. Och han tänkte att han är tvungen att säga att han är kär i henne innan 1 april, för sen är det för sent. Men det gick, han vågade inte, det gick varenda kväll och han sa ingenting. Men 1 april, då var det snöblask i Vimmerby och han gick med henne upp till kyrkan. Där utanför kyrkan där stod det bänkar som jag har sett sen på senare tider. Och under en ask stod det en bänk, en hängask, som har haft en stor betydelse i vårt unga liv, när man tänker på vad det betyder. Att han fick henne till att sätta sig där i blötan på bänken. Och då så sa pappa, tror du att du och jag skulle kunna leva lyckliga tillsammans, sa han. Vår egen kraft är hjälpa kan, sa hon, som var från ett mycket religiöst hem. Och det har jag alltid tyckt att det var ett ovanligt korkat svar på. Men i alla fall så kysste han henne den kvällen för första gången. Så det var ju i alla fall, så det gick som det skulle ändå. Särskilt stark i kärleken mellan pappa Samuel August och dottern Astrid. Författaren Margareta Strömstedt, som skrivit en biografi över Astrid Lindgren och känt henne i närmare 30 år, hon var med när Astrid besökte sin far Samuel August på långvården. Det var ett sånt oerhört genuint kärleksfullt möte med, och han sa, min lille Astrid, tänk att du skulle komma igen, och min kära lilla far, lilla pappa. Det var en oerhört stor möte. Men i böckerna så finns det väldigt sällan föräldrar överhuvudtaget. Ja, det är... I många böcker saknas de vuxna, de finns i ytterkanten utom som en trygghet. Utom om det är en utsatt pojke som det är synd om, då finns det en vuxen som tar hand om honom. Jag menar, det finns oerhörda kärleksscener mellan en vuxen man och ett barn i Rasmus på luffen, luffaren och Rasmus, mellan Alfred och Emil, i kärleken mellan de här två. Och kärleken till ett barn från en vuxen man, pappan då i det här fallet, den är liksom glöden i Astrids liv. Sitter fast. Hjälp mig! Hjälp mig! Jag har halkat löst! Vad ska vi ha sagt mig? Ja. Nej, men kär i hjärtat, så ska vi få ut pojken! Vi får ta till spiskroken och dunka sönder skåla. Nej, men då får hon bättre. Skåla har ju kostat 4 kronor. Ja, men då får du komma och hjälpa till här då. En av de böcker som din far, Samuel August, tyckte bäst om var väl Emil. Han var alltid nyfiken på hur det skulle gå för Emil. Hur det skulle gå för Emil, ja. Jo, men det var därför att där läste han om en unge som var precis som han själv hade varit en gång. Och miljön och alla som fanns omkring honom fanns ju i Emil också. Så att han kände sig mycket hemmastad i den boken. Är det också så att i den bok som du har tyckt mest om att skriva, att du har haft det roligast när du har skrivit Emil? Ja, det kan hända. Det är möjligt att det är så. Men jag har inte skrivit några böcker som jag inte har tyckt var roliga. Då har jag slutat. Jag vet, någon gång har du sagt att du grät när du skrev sista kapitlet i Emil, för du tyckte det var så tråkigt att boken hade tagit slut. Ja, att jag inte skulle kunna umgås med honom dagligen längre. Ja, jag kände att för när man har skrivit det färdigt då, och sen skickas det till tryckeri, då är det försvunnet för en. Då har man inte Emil så där nära in på sig som man har när man skriver. Av de 4 syskonen Eriksson på Näs är bara 2 i livet idag. Storebror Gunnar dog 1974. Men han har blivit odödlig som Lasse i Bullerbyn. Han var fenomenal på att hitta på lekar och roliga ord. Och när han dog så skrev Astrid: min hjärtans lille broder är död. Jag sörjer honom så fruktansvärt och minns vårt nära förbund under barnaåren. Bullerbyns Lasse, den första sakletaren, är död. Lilla syster Ingegärd dog helt oväntat för några veckor sedan. Och kvar i livet idag finns mellansystern Stina och stora syster Astrid. Under många år har Astrid haft daglig kontakt med sina systrar.
På morgnarna ringer jag till Ingegärd och på kvällarna ringer jag till Stina. Vi brukar ofta börja samtalet döden, döden. Varför då? Ja, för så är det samtalsämnet över. Behöver vi inte prata mer om det? Vad pratar ni om när ni pratar om döden? Ja, vi vet ju att vi snart ska göra det allihopa. Jag har känslorna som ni har kring döden. Ja, jag vill bara, ja. Så har ni avverkat det sen? Ja, det har vi avverkat. Och sen talar vi om andra saker. Är det sånt som upptar dig att du tänker så mycket på döden? Jag vill inte säga att jag tänker på det så förskräckligt ofta, men man är ju inte dummare än man förstår vartåt det lutar. Vad pratar ni om i telefon? Döden, döden. Nej, inte bara det, utan vi berättar vad som har hänt under dagen och vad som så. Och sen brukar jag läsa små dikter. Så ofta som jag klipper ur dödsannonser. Gör det, det är mycket. Astrid har också berättat att ni pratar först om döden, döden, döden. Ja, men det är mer en överdrift. Men det är klart att vi är ju i den åldern när det är normalt att dö. Vad pratar ni om? Vad vi pratar om? Döden, döden. Nej, vi pratar om gammalt och nytt. Det berättar om det har hänt något särskilt då. Fast så säger de andra systrarna också, att först pratar ni om döden, döden. Ja, det var ett ordspråk, eller ett ord som vi la oss till med ett tag på skoj. Sen sa vi, ska vi ta döden, döden först eller ska vi ta om något roligt? Ungefär så. Mm. Precis som Astrid hade både Stina och Ingegärd ordet som yrke. Stina som översättare och Ingegärd som journalist. Jag träffade Ingegärd några veckor innan hon dog och frågade om hon varit avundsjuk på sin berömda systers framgångar. Nej, aldrig. Det har aldrig funnits. Det kan jag verkligen för min egen. Jag kan ju inte sitta och lova här för någon annan, men jag tror inte det. Att jag funnits för Astrid är, hon är så snäll och hjälpsam åt höger och vänster. Så det är, vem skulle kunna vara avundsjuk på en sån som är så generös? Mm. Hur skulle du beskriva henne? Ja, som en god vän. Alltså jag tänker mycket sällan på att detta är en världsberömdhet. Jag förstår liksom inte den bedömningen av henne. Utan hon är den goda vännen som ringer och som tar del av en sorger och besvär och sådär. En liten bit utanför Stockholm bor mellansystern Stina. Och så här minns hon sin stora syster från barndomen. Ja, hon var hemskt bra. Men sen förstår du, vi var ju inte igen gamla länge, utan när hon kom upp och hon träffade då Madiken, Ann-Marie Ingeström hette hon, och gifte sig Fris. Då blev det ju, men jag fick ju vara med dem för allt i världen, men jag fick ju alltid vara en sjöman som simmade i havet och skulle räddas. Det låter som ju Madicken och ja, Elisabeth. Förstår du, vi byggde Ann-Marie här, det var ju det första överklasshem vi var inne i. Så var det de, han var bankdirektör och hade 6000 om året. Mm. Du förstår, det var pengar på den tiden. Nej, han kanske hade ännu mer. Ja, jag minns inte siffror. På Junibacken. Men i alla fall, hon hade ju eget rum, förstår du. Och där kunde man bygga upp med möblerna då, ett fartyg. Och då var ju Astrid kapten och Ann-Marie var väl styrman. Och så jag fick ligga på golvet och skulle rädda. En ljus och lycklig barndom, det har Astrid Lindgren berättat om. Men varifrån kommer då sorgen och tankarna om döden? Som finns i till exempel Mio min Mio eller i den fantastiska sagan om bröderna Lejonhjärta. Ja, kanske är det Astrids egna sorger som gömmer sig i sagorna. Jag frågade henne varför hon har valt att skriva om det mörka och det svarta. Det började hända i mig. Det mina böcker börjar ju på något vis. Och den här... Jag gick och funderade på att jag ville skriva någonting om två bröder. Och det var lite... Men jag visste inte vad jag skulle ha dem, var de skulle finnas eller vad jag skulle göra med dem. Och så var jag med Elsa Olenius just i Värmland och åkte den här järnvägen som går längs Fryken. Och när jag satt där och det var en nyårsmorgon och det var så underbart vacker. Det var en himmel som inte var av denna världen, så vacker var den. Och när jag tittade på den, då tänkte jag,
de ska inte vara på jorden, de killarna som jag tänker skriva om, utan de ska vara någonstans på andra sidan. Och det blev de också. Mm. Vad har du fått för reaktioner från barn på just den boken? Jo, de tycker om den. Det gör de. Många tycker väldigt mycket om den. Och jag har framförallt har jag fått ifrån vuxna. För att en tysk mamma som var läkare, hon skrev att hennes dotter hade dött när hon var 9 år. Men de sista 2 åren hade hon levat med Bröderna Lejonhjärta. Mm. Haft dem som tröst. Och när hennes kaniner dog, då sa hon bara, ja, de är en angiala nu. Så det tog hon fullständigt lugnt. Mm. Och sen strax efteråt så fick jag ett annat brev ifrån en tysk kvinnlig läkare. Nej, det var inte brev, utan det var en tidningsurklipp. Där hon skrev att barn som ska dö, de vet om det själva. Men det tror inte föräldrarna. Och därför så säger de kanske, när du kommer snart hem, det dröjer inte länge, så är du hemma och är frisk. Och då vet barnet att det inte är sant. Och då tänker barnet att detta är så hemskt så pappa och mamma kan inte tala om det heller, utan måste ha på något annat sätt. Och därför föreslog den här läkaren i tidningsurklippet att föräldrar som har barn som vet att de ska dö, och som föräldrarna vet att de ska dö, de ska läsa Bruna Lejonhjärta tillsammans och tala om det. Mm. Så att barnet förstår att de inte är ensamma i... Mm. Nej. En av Astrid Lindgrens sorger i livet var när hon var tvingad att lämna bort sonen Lasse. Astrid var bara 18 år gammal när hon blev med barn. Hon ville absolut inte gifta sig med barnets pappa. För att slippa allt skvaller i Vimmerby flyttade Astrid till Stockholm och blev kontorist. Idag är det ingenting, men på den tiden var det skandal, ska man säga det? Ja, det kan man väl utgå ifrån att det var. Men inte brydde jag mig om det. Nej. Men det måste ha varit mycket, mycket sorg i det också, att inte kunna vara med honom hela tiden. Ja, det är klart att det var väldigt... Men när jag ser hur de andra som var där, hur lite de kom dit, så var jag ett vidunder. För att jag får ju dit så fort jag bara kunde. Så att, till hans fostermamma? Ja, mm. Han hade en utomordentligt bra fostermamma. Och men han var där i 3 år då. Så man skulle tycka att han skulle vara nerbruten när han måste fara därifrån. Men det var han inte. Han anpassade sig väldigt fort här uppe. 1986 dog Lasse, 60 år gammal. Astrid debuterade sent som författare. Hon var 37 år gammal. Hon hade gift sig med Sture och de hade flyttat till Dalagatan i Vasastan där Astrid fortfarande bor kvar. Och så tog hon hem sonen Lasse från fosterhemmet och så föddes dottern Karin. Och det var när Karin var 7 år gammal och låg sjuk i sängen och hade långtråkigt som hon hittade på namnet Pippi Långstrump. Och så var Pippi född. Jag var sjuk och låg länge till sängs och behövde berättas för ganska mycket. Och det gjorde du då? Ja. Framförallt om kvällarna. Och det var väl en desperation när vi inte visste vad du skulle fortsätta att berätta med som jag högg till med det där. Ja, det var väl det. Och då kom namnet, Pippi Långstrump. Ja, bara namnet. Mm. Året var 1944 när Astrid Lindgren skickade Pippi-manuset till Bonniers förlag som lät det ligga i en skrivbordslåda. Under tiden skrev hon en ny berättelse, denna gång med titeln Britt-Marie lättar sitt hjärta. Och det skickade hon till en pristävling utlyst av Rabén och Sjögren. Berättelsen fick andra pris, men när juryn sprättade upp kuvertet, då blev de besvikna. De sa det i själva juryn där, att jag hoppas, de trodde att det kanske möjligen var Bang. Och så öppnade doktor Rabén mitt kuvert då och sa, det är bara en vanlig hemmafru, sa djupt besviken. Bonniers förlag, som låtit manuset i Pippi Långstrump ligga i flera månader, gjorde nu sitt livs största misstag. Och det var när de refuserade manuset och skickade tillbaka det till Astrid Lindgren. Då gick Astrid ännu en gång till förlaget Rabén och Sjögren. Och Pippi hamnade i händerna på Elsa Olenius. Och hon såg kraften i den märkliga flickan.
hon insåg dess storhet. Mm. Nej, men hon tyckte om den och var med i nästa pristävling där Pippi var med och fick första pris. Det var inte bara Pippi Långstrump som var född, utan också Sveriges genom tidernas största barnboksförfattare. Hon fick ju varenda alla författare att bäva. För att Arthur Lundqvist, han hade henne ju på hjärnan precis. Han tyckte det var så orättvist detta med en barnboksförfattare skulle ha sådana framgångar. På något sätt är det som att du alltid hela tiden har haft tillgång till det här barnet i dig eftersom du har förstått de här sakerna. Att du verkar ha fortfarande... Jag är så barnslig och rum, så det är inte sant. Jag vet också att dina barn har berättat att du var inte som andra mammor. Du åkte kana och jag tror att ni fick gå i gåsmarsch hem för att det inte skulle synas att du hade fått hål på kjolen, för mig att berätta. Ja, det var när jag var med Lasse, mitt äldsta barn, ute vid Koa som det heter, om du vet var det ligger. Ute vid Kaberg bakom där. Mm. Där är ju helt förändrat nu, men där fanns då, i berget där bakom. Där klättrade nämligen jag och Lasse varje dag. Och sen så... Skulle jag åka kana på en bräda som vi hittade. Och vi skulle åka kana på den. Och det gjorde jag också. Men det värsta var att min kjol kom emellan brädan och berget. Så att när jag kom ner så var det ingen kjol kvar. Utan det var bara fransar här bak. Men så gick ni hem hela vägen genom stan? Gick hela vägen och han gick bakom och skyddade min bak. Annars har du pratat mycket om hur viktigt det är med barns lek. Ja. Eftersom du ibland är lite oroad över att barn tittar för mycket på tv. Ja, det tycker jag. Jag tror de glömmer att leka. De låter andra leka för sig, Walt Disney och alla möjliga. Jag tycker att de skulle stänga av tvn i flera timmar och bara leka. Men det var väl också så att i det hem där du växte upp så var det ett hem där man fick... klättra på möblerna och leka utan att det kom någon och sa så får du inte göra och så får du inte göra. Vi fick klättra på allting utom inne i salen. Mm. Där fick vi inte klättra, men det hade vi ingen lust till heller, för vi klättrade på så många andra ställen och framförallt så klättrade jag uppe på hustaket så här och gick balansgång där. Och Madicken var med mig också och skulle också, men hon... Modilla då. Hon ville inte klättra på det flera gånger. Att det var för högt? Ja, hon tyckte för att det var ju ingenting att hålla sig i. Utan man fick gå balansgång på taknocken så här ifrån ena kanten till den andra. Och det gjorde jag som ett inte. Men det var första gången jag hörde Madicken hesitera för några kraftprov. Mm. Var det här någonting du tog med dig själv som mamma? Att du kunde tillåta barn att göra vad de ville, dina barn? Ja... Jag väckte stor beundran hos min son när jag hoppade upp på bordet, köksbordet, jämfota upp så här. Det tyckte han var stiligt och ännu mer när jag en gång kom ut här utanför. Och nians spårvagn gick här då. Mm. Och den hade hållplatsen utanför på andra sidan Odengatan. Så den hade en tämligen bra fart när den kom här. Och när jag kom ut så tog jag ett skutt upp på... första, eller på plattformen på spårvagnen. Och det var en kar där som han skällde på mig för att jag gjorde någonting så dumt. Och jag höll med om det. Jag skämdes vad jag hade gjort. För det första plattformen också. Jag kunde ju ha slagit ihjäl mig. Jag har haft många tillfällen att slå ihjäl mig och klarat mig. Fast du kunde inte låta bli. Var det så det var hela tiden? Jag gjorde det. Och sen när jag kom hem så kom Lasse. Och han var så stolt som en tupp för att jag hade gjort detta. För en av hans klasskamrater hade varit på främsta plattformen. Och var fallit i djup undran över att ha en sån morsa som hoppade upp. Ja. Men Karin, hur var Astrid som mamma? Ja, det vill jag äntligen få höra. Ja, nu tror ni att det går att säga då i tre meningar. Nej, men kan du, om du plockar fram någon minnesbild så där från när du var liten. Ja. Jo... Hon var ju... Ja, får jag höra? Hon säger inget oförlöktigt. Just nu. Hon hade roligt med barn. Hon hade ju roligt av att leka. Och det hade man ju som barn mycket glädje av. Att man kunde gå upp i det där lekandet tillsammans. Eller
överhuvudtaget så var det ju rätt så... det var rätt roligt att vara med henne. Det tycker många. Det tyckte man som barn också. Mm. Alltså ni två ihop när man ser er, och jag träffade er förra gången också, så skrattar ni mycket. Har det alltid varit så att ni haft den här kontakten, att ni har skrattat och har samma humor? Och... Ja, det smittar ju. Det måste ju vara du som har börjat att skratta åt det ena och det andra. Och det lär man sig ju då att se... Nu är det dags att skratta. Ja. Annars blir mamma förbannad. Ja, men ni verkar ha haft väldigt kul tillsammans. Ja, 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 det intygar jag med största glädje. Det har vi. Levde ni här som en väldigt vanlig familj som du minns det? Och den här bilden man kan få nu av att Astrid Lindgren är så världsberömd, det är någonting som inte alls fanns överhuvudtaget i din barndom? Nej, det fanns inte i min barndom. Jag gjorde det verkligen inte. Nej då, vi levde ett lyckligt normalt liv. Lyckligt normalt. Men... vanligt, det var väl inte alldeles förskräckligt vanligt var det ju inte, för att som sagt du hade ju den här lite särskilda ställningen att du var chef för barnböcker på Rabén & Sjögren. Mm. Och var överhuvudtaget inte för precis alla mammor lika vanliga ställningen som den som tog hand om hem överhuvudtaget, det som hade med hem och... inte precis hushåll, utan du hade du var den ansvariga föräldern. Du tog på dig det eftersom du har varit så där extremt ansvarstagande och haft ansvarig. Tagit ansvar för många fler än bara familjen. Så att, vad menar du med det? Du menar att det alltid har varit så? Ja, det är, så minns jag det verkligen, att du var den föräldern som skulle bestämma hur saker skulle vara. Och som tog på dig arbetet och ansvaret med det. Så att om man... Vilken roll hade din pappa? Det var inte frågan om att man gick till honom och frågade honom, får jag fara till, ja, inte vet jag. Åta hit. Ja, utan det var du som var den ansvariga. Det är din bild också, Astrid. Var det du som bestämde var skåpet skulle stå? Ja, jag är så dominerad. Men det låter ändå som att Astrid på många sätt var en ovanlig mamma för sin tid, för att hon tyckte själv om att leka och inte var så auktoritär på det sättet. Mm. Ja, just det. Det är det mest påfallande, att hon var... Och sen tror jag inte att det kunde finnas någon mamma i nordöstra Sverige som kunde älska sitt barn så vansinnigt som jag gjorde. Nej, du älskade dina barn, det gjorde du. Ja, jag älskade mina barn så det knakade om. Ja, det märktes ju. Det spelade ju roll. Hur kände du det? Hur jag kände det? Ja, det märktes ju, sa du. Ja, det märktes. Det pressade ju inte så att det märktes, för att du sa det ju faktiskt. Och det var ju kanske inte så vanligt. Du sa det väldigt mycket. Ja. Mm. Jag kunde inte hålla mig tyst. Nej. Nej, men det är klart att det är väldigt betydelsefullt. Här på Dalagatan bodde familjen Lindgren. Sture dog efter en tids sjukdom 1952. Och Astrid skrev: "Livet är ett sånt bräckligt ting och lyckan är så svår att behålla." Hon bor fortfarande kvar i samma lägenhet. Och det är här utanför hennes fönster i Vasastan som många av figurerna har fått liv. En av dem är en liten tjock farbror vid namn Karlsson. Jag såg honom flyga över taken där. Eller rättare sagt, det var inte så att jag såg honom då och sedan började skriva, utan när jag började skriva så flög han ner i Atlasområdet. Då hade jag själv flyttat därifrån, men han var där. Och vet du, någonting som var lite lustigt, det var att jag... Expressen hade ett reportage om... De skulle ta reda på de platser där mina böcker hade tilldrog sig. Mm. Och då så gick de först till kyrkogården här ute, norra kyrkogården. Där finns en grav som jag tycker att där bröderna Lejonhjärta ligger. Mm. Och sen gick vi ner i Atlasområdet för jag skulle visa var Karlsson var. Mm. Och då gick vi upp och skulle se i vilken våning, det var 4 trappor upp. Och där stod det Karlsson, stod det på dörren. Och sen kom vi in och där var en, och han var takläggare. Nej.
Och de brukade kalla honom för Karlsson på taket. Var det något som du inte kände till? Ja. Du upptäckte det då när ni var där? Visst. Och han visste väl inte heller om det, men det var så att han... De kallade honom för Karlsson på taket. Karlsson på taket är särskilt populär i Ryssland. Något som förvånade Staffan Götestam när han följde med Astrid till Moskva. Och där blev ju Astrid mottagen på ett alldeles oerhört sätt. Det var som ett statsmannabesök och till och med jag som har sett en del då blev ganska förvånad. Där ligger Karlsson på taket som bibel på varje barns nattduksbord. Och när Ingvar Carlsson hade varit på statsbesök där så frågade de alla ryska barn om de visste vem Ingvar Carlsson var. Det visste de, för det var han med propellen på ryggen. Den 10 mars 1976 gav sig Astrid Lindgren in i den politiska debatten. Hon hade nämligen plötsligt upptäckt att hon betalade hela 102% i skatt. 102%, så många procent finns ju inte, skrev Astrid Lindgren. Och hennes inlägg i debatten var förstås en saga. Sagan om Pomperipossa. En saga med en sån kraft att den fällde den socialdemokratiska regeringen efter 44 års styre. Så här gick det till. Så ringde hon plötsligt en morgon och sa: här talar Astrid Lindgren, före detta socialdemokrat. Jag har skrivit en saga om Pomperipossa som betalar 102% i skatt. Vill du trycka den? Ja tack, sa jag. Och så kom manuskriptet och så tryckte vi den. Och det var den 10 mars 1976. Och samma dag var det ekonomisk debatt i riksdagen. Och Sven-Erik Sjöberg som var fotograf i Dagens Nyheter, han tog en bild av Gunnar Sträng, gamla finansministern, över axeln på honom. Och man ser hur Sträng sitter där. Man ser honom bakifrån, han sitter i kammaren och läser Astrids saga. Man kan nästan se på Gunnar Strängs hopbitna nackhår att han tänker att nu går det åt helvete. Men problemet var ju egentligen att Sträng ville förneka att det kunde fungera på det sättet innan han hade tagit reda på hur det var. Så vi hamnade ju i en lite besvärlig debattsituation och dessutom visade sig att Astrid Lindgren minsann var minst lika skicklig polemiker som Gunnar Sträng. Det blev debatt omedelbart. Gunnar Sträng satt och läste. Och så gick han upp i talarstolen i riksdagen och sa myndigt att berätta sagor kan Astrid Lindgren, men räkna kan hon inte. Och då Astrid bara stal hans replik och sa att berätta sagor har Gunnar Sträng alltid varit duktig på, men räkna kan hon inte. Och den diskussionen vann hon. Men det här var ju en omöjlig fråga att reda ut. Det var skatteteknikaliteter, så det spreds från uppfattningen att vi hade ett helt vansinnigt skattesystem. Och för all del, det var inte särskilt klokt, det var det inte. Men riktigt så vansinnigt som Astrid Lindgren beskrev det var det inte. Men hon gjorde ju en oerhört effektiv insats för att snabbt, det blev en snabb lagändring så att det där inte kunde uppstå igen. Hon var 69 när hon inledde sin karriär som politisk journalist. Och sen fortsatte hon ju genom åtminstone 1,5 decennium som politisk journalist. Att skriva om, inte minst om djuren. Min ko vill ha roligt. Egentligen är ju Astrid Lindgren en ganska vemodig person, melankolisk människa. Men samtidigt med ett stort patos och en stor vrede och uppvuxen med djuren och vän med djuren i hela sitt liv, led hon verkligen av att se hur de behandlades. Politikerna kom till henne och statsministrarna kom och bockade och hon tog dem i örat och Ingvar Carlsson lovade och när löftena så småningom sveks av senare ministrar sa Astrid att hon tyckte det var fisigt. Det var en födelsedagspresent som miste sitt värde plötsligt. Det var inte fint, tyckte man, när mamma var barn. Och då, man hade fått en present och de kom inte tillbaka. Och det känns ungefär likadant nu. Översatt till över 70 språk. Älskad av barn över hela världen. I utkanten av den lilla staden låg en gammal förfallen trädgård. I trädgården låg ett gammalt hus. Och i huset bodde Pippi Långstrump. Hon var 9 år. Tanışalım. Ona gidip yatmasını söyleyen, canı karamelli yemek istediği, tutup da onu bakıyor. Вот в этом доме живет Пиппи Длинный Чулок. Ей исполнилось 9 лет. Но представьте себе, живет она там совсем одна. Динанон, ذات الجوارب الطويلة. كانت عمرها 9 سنوات. وكانت عايشة وحدها هناك. لم يكن معها أب ولا أم. Что со самой кучей тичи, то не имал ничто се види. Стара нахерена куча, а около ней лично опустилась. آنها دو تا بچه کوچولو با نمک و مهربان هستند. Kedaren där har gjort han är som kroket. At the end of the little Swedish town lay an old overgrown orchard. In the orchard was a cottage. And in this cottage lives Pippi Longstocking.
Den 21 augusti så fick Astrid Lindgren ännu en utmärkelse. Denna gång som årets svensk i världen 1997. Ja, jag tycker att det är väldigt trevligt, men jag kan inte. Jag tror att ni har glömt en sak. Att jag är en gammal människa som är döv och halvblind och nästan helgalen. Och den har ni gjort till årets svensk. Vi får akta oss för att sprida ut det. För att då kommer de att tro att hela Sverige är på det sättet. Ja. Böcker i ett hundratal länder. Massor av filmer, Junibacken på Djurgården i Stockholm, Astrid Lindgrens värld i Vimmerby och så ett forskningscentrum, också det i Vimmerby. Och i vår så invigs Astrid Lindgrens barnsjukhus i Stockholm. Ett sjukhus i Astrid Lindgrens anda med hennes älskade figurer som ska målas på väggarna. Ja, ett herrans liv är det kring denna älskade författare. Och värre blir det nog på Emildagen den 14 november, för då fyller Astrid Lindgren 90 år. Men hur ser hon själv på sin höga ålder? Jag frågade henne när jag besökte henne nyligen. Jag vet inte hur 90-åringar känner sig. Jag känner mig i alla fall att jag har uppnått en betydande ålder. Jag känner mig ganska ålderstigen. Men är det med sorg eller har du accepterat att du är 90 år? Är det någon sorg inte, men det tycker jag inte att det är. Det är inte ledsamt att vara gammal egentligen, annat än det är så mycket små dumma hinder. Man går så tafsigt. Men om man bortser från det så tycker jag att jag har ett ganska bra liv. Men det hindrar ju inte att man tycker att 90 borde vara slutstationen. Men det är jag inte säker på. Jag kan bli som min faster Elin, så jag lever till 105 år. Så kom vi överens om att vi säger ingenting till här hemma eller någonting. Och jag sa ingenting när jag kom hem. Men till dem där på sig gick pappa. Och så mötte han rektorn på gatan. Och han då så berättade rektorn för honom om denna färd som jag hade gjort. För det hade spritt sig hela stan då. Men inte till pappa förrän då. Men när jag kom hem då så sa han bara: ja, det var en tur att du slog dig utanför ett apotek så du fick bandage ordentligt.